Hi, this is Mike. I was just calling to see if that job that you offered was still available. Yes. The security guard. I will take anything. En säkerhetsvakt börjar arbeta på Freddy Fazbear's Pizza där han snart inser att nattskiftet inte kommer att bli så lätt att ta sig igenom som han trodde. Så vi har Five Nights at Freddy's baserat på det populära tv-spelet. Jag tänkte först att jag skulle hoppa över den här filmen för att jag har aldrig spelat spelen och jag har aldrig känt att jag var rätt målgrupp för det heller. Men sen tänkte jag, vad fan snackar de? Jag kan ju fortfarande se det som en film och bedöma det som en film. Kvittar väl om det är ett spel från början eller inte. Jag såg ju trots allt den här jävla ögoncancern som var Willy's Wonderland från 2021 med Nicolas Cage. God damn vad dålig den där var. Det var inte ens en film. Så, i alla fall, FNAF. Ganska överraskad av att jag tyckte filmen var så pass, inte bra men underhållande. Jag skulle säga att den är tillräckligt underhållande i alla fall. En del grejer sticker verkligen ut som en nagel i ögat. Lite samma problem som jag hade med den här konferensen, svenska Netflix-filmen The Conference-konferensen. Som är där det känns att skådespelarna har fått instruktioner till 2 helt olika typer av filmer rent tonmässigt. Så vi har huvudkaraktären som spelar sin roll som en seriös skräckthriller kan vi säga. Och sen har vi kvinnan i filmen och Matthew Lillard från Scream som verkar ha fått manusinstruktioner till nästa Scooby-Doo-film. De spelar så helt på olika nivåer och det krockar så jävla tydligt så det är, jag vet inte, konstigt, spretigt. Och vissa har jag läst verkar ogilla filmen för att inte den har mer blod och tarmar, men alltså ja, det är inget jag tycker drar ner upplevelsen av filmen. Den är fortfarande brutal dock. Jag skulle säga att det blir faktiskt ganska förvånad över att den var så pass våldsam på sina ställen. Smakfullt våldsam kan man säga. Det jag hade önskat är väl att de hade dragit ut på spänningen i vissa scener lite längre än vad de gör, utan det liksom tar slut för jävla snabbt och sen nästa scen. Och jag tänker att det är väl där de vill tilltala TikTok-generationen så att de också ska orka hänga med. Så, hyggligt stark 2 av 5. A week ago, we began unearthing a large object that we think is the roof of a structure that goes down, well, really far. Forskare i det nordligaste Kanada försöker förstå sig på ett fynd äldre än istiden. Black Mountainside 2014 indiefilm ifrån Nick. Jag såg den i februari detta året tidigare och blev helt såld på den. Tyckte den var så jäkla bra. Och sen dess har jag liksom bara väntat för att jag ska glömma tillräckligt mycket av filmen för att se om den igen och tänka att jag kanske kan bli lite överraskad en gång till. Och jag blev faktiskt lite överraskad en gång till för att det är en sån film som där man upptäcker nya element om man vet. Så jag hade lite cravings på att se den här filmen nu häromdagen för att jag ville se någonting som hade en väldigt tät atmosfär, mycket isolering och obehag bortom mänskligt förstånd. Och det är många vibbar i den här filmen man känner igen ifrån John Carpenters The Thing och den lånar väldigt mycket ifrån Lovecrafts berättelse At the Mountains of Madness. Det gör väl också The Thing, tänker jag faktiskt där. Så förutom de här slämmiga monsterna och specialeffekterna, det är inte en sån typ av film utan det är mer en karaktärsdriven film. Och det är ingen film heller som fokuserar på detaljerna, för jag tänkte på skrivregeln, show don't tell. Och här gör de helt tvärtom. De berättar istället för att visa. Det borde inte funka så bra som det gör. Till exempel, istället för att ha liksom close-ups på så inskriptioner och runtavlor som man gräver upp, så fokuserar de istället på reaktioner på karaktärerna. Det är de som är det viktiga, hur de reagerar på nya upptäckterna.
Och jag gillade det som fan. Det påminner också lite grann om den här 70-talsfilmen The Andromeda Strain. Som är liksom en film, 2 timmars film, 1,5 timme, som bara utspelar sig i ett labb. Där de tittar i ett mikroskop på ett virus som har utplånat en stad mystiskt. Och de försöker klura ut hur viruset funkar. Det är filmen. Och det påminner lite grann om den här. Och jag skulle säga att kamerajobbet i den här filmen förtjänar, eller kameramannen, kamerakvinnan förtjänar en extra eloge också. Jag tyckte verkligen att de fick till någonting speciellt med fotot i den här filmen. Och där är en scen specifikt, en lång tagning som följer en karaktär. Jag ska inte säga vad han gör, men väldigt, väldigt effektiv och obehaglig scen. Verkligen. Filmen lämnar ganska många frågor obesvarade, men man får ändå tillräckligt mycket svar för att fylla i luckorna själv när filmen var slut. Så ja, jag skulle säga att det här är nog en ny favoritfilm, alltså även upp bland klassikerna. Så skulle jag säga att det här är en extremt sevärd film. Långsamt tempo, absolut. Så det är en film som passar till årstiden, tycker jag verkligen. Koka upp lite varm choklad och titta på Black Mountainside. Rekommenderar starkt. The road's closed. I have to get to Salt Lake City. No one's getting through until the storm passes. I opened up the visitor center for some folks and waited out there. En snöstorm driver in 5 främlingar till att ta skydd under ett och samma tak över natten. Men i en av deras bilar så befinner sig ett kidnappat barn. Vem går att lita på? Och vems är bilen? Okej, den här filmen den hamnar i kategorin, hade de bara ändrat en sak eller en liten detalj så hade det kunnat vara mycket, mycket bättre. Det känns som att de introducerar bara twists för sakens skull. Det är inte som att det driver handlingen på något betydelsefullt sätt. Filmen är liksom spännande i 20 minuter och sen vet man redan för mycket. Och alltså, det är lite grann så här, man ska klura ut vem det är som är kidnapparen. Och det är så jävla tydligt från första början så att man bara tänker att ja, men de måste ju veta att det är så pass tydligt så att det kan inte vara så enkelt, men det är det. Det är liksom en scen ganska tidigt i filmen där alla spelar bullshit, ett kortspel där man ska liksom, man lägger ett kort, man säger vad det är för någonting men man visar inte det och så ska de andra då försöka syna en och säga om det är bullshit eller inte. Ja men okej, nu introducerar de så här lite tics för att se ifall personen i fråga bluffar eller inte. Och då tänkte jag att ja, men då kommer väl här tillbaka senare. Men det gör aldrig det. Liksom 5 minuter efteråt så vet man, eller får man veta redan vem det är som har gjort vad. Vem som är förövaren. Så det är bara så bortkastad potential tycker jag. Och det är en sak till som jag stör mig på jävligt mycket när folk väl börjar dö i filmen. Framförallt då när oskyldiga offer dör på ett väldigt grymt sätt. Men då tänker jag att då måste ju förövaren per automatik dö på ett ännu värre sätt, ännu grymmare vis för att ge lite katarsis åt tittaren. Men glöm det också. Det är väldigt, väldigt otillfredsställande ända fram till slutet. Det enda kreativa pluspoänget jag kan ge det är när en karaktär får en spik skjuten i pannan och hur det senare sjunker in om man säger så. Det är väl liksom det enda gången jag kände att okej, det var bra gjort. Men vad är det? 10 sekunder av 90 minuter. Men visserligen de första 20 minuterna är välgjorda. Jag tyckte att de ger en god motivation till varför huvudkaraktären hamnar i den positionen som hon gör. Det är bara det att allting annat efter det känns så faddigt. Och slutbossen förtjänade definitivt ett betydligt värre öde än vad den personen fick. Så,
Första tredjedelen av filmen lovar mycket. Den är välgjord. Alltså det är rent filmmässigt och hantverksmässigt så är det en välgjord film. Det är bara det att handlingen, manus, det är där allting faller. Det går att jämföra lite grann med Hateful Eight, Tarantinos film. Men i detta fallet så är No Exit 18s och Hateful Eight är ABBA.